Hej och välkomna till Giggles med Wiggles, en podcast med mig, Becky Wiggles. I veckans avsnitt så gästas vi av the sexy girl next door, poddstjärnan, Twitch-streamaren, cute demon, aka Amanda. Välkommen hit, gumman. Tack så jättemycket. Skål. Skål. Men jag tänker så här, alltså, jag har haft lite småkoll på dig ändå. Vi har följt varandra på Instagram och så. Men du känns ändå så här jättemystisk. Det enda jag vet är så här, ditt Instagramflöde, your cute ass. Kan du inte berätta, så här, vem är du? Typ, kort om dig själv. Ja, alltså jag heter Amanda. Jag har jobbat med det här i 2 år. Jag är inte så jättestor, men det är många som vet vem jag är. Du är stor. Alltså, she's being humble. Du har stor fans ändå. Det har jag. Stor OnlyFans, men inte alltså jättestor runt om, skulle jag väl säga. Alltså så. Nej, exakt det. Du är ingen så här, du är ingen stor influencer. Nej, alltså det är inte som att andra kändisar liksom bara, ja men det är hon. Exakt. Och det är man liksom kollar på porr för att veta vem. Oh, trust me, they know. Precis. Men blir det typ så här igenkänd på stan och sånt? Ja. Ganska så ofta. Det är så. Men gud, är det mer typ att folk bara så här blir stressade och eller går folk fram till dig? Folk kan gå fram till mig. Sen så är det ju väldigt mycket, ja men alltså folk avstånd och sen kollar de och så bara, det är hon liksom. Ja, men jag kan tänka mig. Och så liksom pratar massa killar med varandra, så här killgrupp, alltid killgrupp. Det är alltid killgrupp. Aldrig sett någon tjej. Nej. Men, vi har väldigt olika typer av människor som går fram till oss på stan, de andra ord. För mig är det väldigt mycket skrikande tjejer som bara, oh my god, det är från TikTok. Jaha. Alltså det är inte så många som har kommit fram liksom, alltså så. Några har ju kommit fram och tagit bild. Ja, sen ser man fint. Ja, precis. Och sen så är det bara, så springer de därifrån för att de är så blyga liksom. Ja, of course. Men nej, alltså det är, jag har 200 gymmar. 5 gånger i veckan. 5 gånger i veckan? Ja. Girl! Tack. Nej men, ja. Alltså, gammal är du? 21. 21, okej. Har du alltid jobbat med OnlyFans? Eller har du haft något jobb innan? Jag har haft jobb innan. Och då jobbar jag inom vården. Okej. Så let's get into it then. Hur liksom, du jobbade i vården. Och sen bara, hur började det? Hur liksom, vaknade du upp och bara, jag ska göra porr nu? Eller liksom, hur började du i industrin? Jag har alltid tyckt om min kropp. Alltid älskat att göra videos och bilder på mig själv. Alltså alltid haft det. Och sen så har jag ibland varit en så här ho-face och bara skickat till folk så i Snap när man gick i gymnasiet. Okej. Och sådär. Sen så bara kände jag att nej, alltså nu vill jag ändra någonting i mitt liv. Jag blev ganska så nere liksom. Alltså jag hade inte så många vänner då. För att ja, men, i skolan så blev man ju mobbad. Och sen så tänkte jag, men alltså, nu ska jag fan ta igen. Och sen så var det jättemånga utav mina kompisar i skolan som bara, alltså du borde testa det här. För det blev så nytt då när vi gick ut från gymnasiet. Och de bara, alltså du borde göra det här. Du gymmar ju jättemycket, du ser skitnice ut liksom. Och du kommer bli ganska så stor. Shit, they knew. Ja, de bara tänkte det. Jag bara, men jag sätter på det då. Och så gjorde jag det i, men alltså jag har haft mig OnlyFans i 3 år. Okej. Men första året så var det som en liten hobby. Alltså jag bara typ la ut en bild i dagen, alltså en gång i veckan. Och sen bara, ja men jag orkar inte med det här. För det kom inte in folk då. Så tänkte jag, jag orkar inte. Hur byggde du upp och liksom blev den stora kreatören du är idag? För jag tänker, var du anonym från början? Eller hade jag hade inget ansikte. Inte mitt ansikte, det var bara min kropp. Och sen så tog det kanske, ja men ett halvår till ett år tills jag började visa ansiktet liksom. Och då kom det ju bara in massa folk så här. Ja, det är så. Jag tänkte ju att men de kanske gillar min kropp mer, men det var bara ansikte liksom. Alltså jag tänker att det där har att göra med, ja men så här, personligheten liksom. Du har en fantastisk kropp. You do. Thanks for it. Men med det sagt, det är typ så här, there's sexy girls all over the internet. Så anonymiteten gör ju oftast det blir ointressant. Det gick ju bra. Bara fortsatte. Och sen så bara höll jag på med det samtidigt som jag jobbar med vården då. Och sen så bara, nu hoppar jag. Exakt, när jag tog det steget liksom bara så här, hur kändes det att ta det steget? Det var jätteskönt. Alltså jag bara,
nu ska jag satsa på allt. Alltså jag kommer bli stor, folk kommer känna igen mig så här. Och så gjorde jag det då. Men jag tog upp hur jag blev känd var ju att jag började med TikTok. Och så då hade jag inte ansikte där då. Det hade mest med kropp, men man fick så mycket hat. TikTok is a dark place. Man får så mycket hat på TikTok. Men sen så, då började jag med ansikte. Och då var det ju också samma sak. Bara folk bara droppa in med följare och bara tyckte om mig liksom. Men ja, det är väl det. Ja, började du med en gång? Alltså när började du göra porr med en gång? Eller var det liksom mer nu? När, liksom, när tog du steget och bara så här? Jag började med lewd. Alltså bara lättklädda bilder liksom. Inga bröst. Jag suddade över nippen och där nere liksom. Och sen så tog det ett år och bara nej. Alltså nu visar jag allt. Let's do it. Men alltså jag tycker ändå det är nice att höra, för att det känns ju ändå på något sätt som att du har det här, du har varit väldigt smart och du har det här medvetandet om att så här, man ska inte gå all in med en gång. Först man, you dip your toe in it, ser hur det känns, det är inget ansikte, ingenting. Liksom, även om det inte ger så mycket, det är smart. För det är ett så här beslut man inte ska ta över en sekund, tycker jag. Nej, för utan, tänk om jag ångrar mig. Tänk om man ångrar sig, man måste känna lite på det och likadant sen, okej, vi ser hur det känns med ansikte, men lite bara så lättklädd. Och liksom, det känns som att det är ett genomtänkt beslut från din sida ändå. Ja, men det är det. Det är, jag har ju tänkt liksom, hur kommer familjen tänka på det här och så. Vet din familj? Ja, bara två. Utom min familj, som vet. Okay. Ingen aning. Mina kusiner, ingenting vet vem jag är. De har aldrig sett mig, de har aldrig kommit på mig. Eller? Men dina föräldrar till exempel? Bara min mamma. Och bara min lillebror. But you're so public with it. Jag vet. Är du inte orolig typ att de bara kommer få reda på det ut på omvägen så att säga? Alltså, jo, det var jag ju när... alltså jag sa inte ens direkt det till min mamma. Nej. När jag började med det. Nej, det var när jag började med mer känd. Men det är ändå rimligt. Alltså jag kan förstå att man inte berättar för sina föräldrar med en gång. Nej, liksom. Precis. Bara börjat med det. Så bara, jag gör det här. Och bara, du får sluta. Nej, men exakt. Nej. Men det är ju mer, jag tänker så här, så fort... Alltså finns det till exempel på Pornhub? Mm. I mean, let's be like that. But like... Han kan ju få sig en chock av att se dig där. Ja, jo. Men alltså min lillebror, han är gay. Så det är lugnt. Så det är, det är lillebror, men jag tänker din pappa. Ja, men min pappa finns inte utan. Alltså, okay. Så det är, min pappa, han finns inte, han lämnade mig när jag var 6 år. Och min lillebror. Fattar. We love a classic daddy issue girly. Nej, men jag har ju bonuspappa, men han min mamma har liksom sagt att jag gör inte det med vården, men han vill inte veta vad jag gör, för han tror att det är sånt liksom. Alltså, han vet att jag har varit sån som tar bilder och mamma har kommit på att ja, men jag gör sånt alltså. När jag var yngre så snokade hon i min mobil och då såg hon bilder på mig. Så jag bara, ja. Så det är väl det då. Fattar, hon är inte jättechockad ändå typ. Liksom. Nej, alltså hon visste ju typ. Men är hon supportive? Liksom? Lite. Mm. Alltså hon vill ju mer att jag ska vara som en influencer, så gör mer saker och sådär. På Twitch, gå över det. Men jag kan ju inte bara gå över det och jobba på det, för att alltså jag får ju ingenting av det då. Nej. Som jag med OnlyFans. Ja, och sen alltså jag menar, tycker du om att jobba med OnlyFans? Liksom, tycker du om att göra på det? Ja. Alltså det är så okej. Så jag tänker också, det är ju också en ting av att så här, för jag har fått det rådet själv också. Bara så här, men varför är du fortfarande strippa? Varför gör du fortfarande OnlyFans? Du, typ, du skulle bara kunna gå av och vara influencer. Liksom med min following. Ett, I mean, sure, säkert. Men det är också så här, no, because I fucking love being in this industry. Exakt. Så jag menar, varför skulle du bara Twitch om du verkligen tycker om det är din OnlyFans? Och det drar ju mest pengar också. Ja, precis. Det är ju det. Period queen. Så det, jag älskar att göra det. Mm. Min mamma kanske inte ser att det är så jättebra, men jag långsamt, hon fick reda på det för typ att 4 månader sedan kanske. Fick reda på det. Hon liksom undrar bara, var fan kom alla pengar ifrån? Hur kan du köpa en hund? Det är alltid det som snitchar igen. Where is all his money coming from all of a sudden? Ja, men verkligen, kunde ju liksom köpa någonting till min lillebror eller. Ja, och jag menar, gå från, jag kan tänka mig så, en vårdenlön till
OnlyFans pengar. Oh, ja. Det är ett hopp. Alltså så här. Det är det verkligen. Alltså jag fick ju så skit på vården. Nej, men alltså they will always be hating. Jag har också så här gamla arbetsplatser där de älskar och bara så här, oh my god, jag läste att Vicky jobbar där nu. Oh my god, what a whore. Man bara, okay. Alltså du vet. Jag förstår. Ja, men det har varit faktiskt så är det väldigt väldigt många mobbare utav gymnasiet sånt som har kommit tillbaka. För att jag jobbar med det här då. Nej, men this storyline is alltså varje gång jag var inte heller cool i skolan direkt. Nej. Alltså, mobbad är starkt ord, men jag var verkligen inte cool. Alltså, så här, förstår du vad jag menar? Jag var tönten. Ja. Och jag blev retad och så. Ja, men precis. Nej, men alltså så många. Mm. Som helt plötsligt slidade ens DMs. Ja. Som så här, säkert är på våra OnlyFans utan att vi vet det. Ja, ja. Men också så här, kommit fram till mig på stripklubben. And it's like... Nej. Nej, alltså, jag tycker det är the most empowering thing ever. Mm. Jag vet inte hur du känner. Men det är typ såhär, jag tycker det, alltså det är... Ja, alltså det är the ultimate revenge. Mm. Ja, men verkligen. Han bara, nej, du tror jag vill ha det nu? Ha? Exakt. Alltså... Men det är ju så många som bara, ah, vill du liksom ha sex så? Mm. Jag bara, nej, absolut inte. Alltså, vad håller du på med då? Exakt. Nej. Skål. Skål för revansch. Så kort och gott, du typ byggde upp... Från andra sociala medier, mm. alltså typ så här TikTok, Twitter och sen mm. liksom för att få in till dina fans. Ja, och sen är det ju en kändis som följer med också. På Twitter? Mm. Vem? Det är ju en till porrstjärna. Vem? Johnny Sins. Nej! Iconic! Ja, eller hur? Iconic! Så Johnny Sins följer med. Okej, men jag tänker att vi ska fortsätta prata om OnlyFans. Mm. Men för att andra ska få en bild lite av det du gör där, mm. så har jag tagit utdrag från din OnlyFans. Ja. Beskrivningen då, jag prenumererar inte än. Okej, så enligt din OnlyFans mm. så gör du nudes, boy girl content, solo videos, mm. blowjob, masturbation, toy play, fetish friendly and pussy and asshole. That's quite a list, lady. Mm, det är väldigt mycket. Kan inte du beskriva, hur ser en vanlig arbetsdag ut? Alltså vi säger inspelningsdag. Oh, gud. Nej, men alltså jag har ju många customs. Customs är helt enkelt när ens följare requestar. Jag vill ha en bild eller video på just det här. Mm. Eller hur? Yes. Precis. Yeah. Ja. Du gör mycket sånt. Ja. Mm. Nej, men sen så är det väl att jag lägger ut varje dag på min OnlyFans. Typ 2-3 posts. Och, det är mycket. Och det är olika. Det är mm. aldrig samma. Så det är, jag måste komma på hela tiden. Och jag är sån... Alltså jag kommer på massa saker hela tiden. Ah, det, alltså det tar ju verkligen kreativitet. 3 ja. Posts om dagen med helt olika nytt content. Ja, så det kan vara bilder eller videos. Alltså, men vi attraherar av vad som helst. Så jag lägger ut... Ja, men alltså det är bara att lägga ut vad som helst. Typ. Fötter... latexkläder och mm. ja, men var lite dominant och sådär. Men alltså det är ju liksom att jag tar väldigt mycket bilder av olika klädesplagg som jag köper. Mm. Och sen så kommer jag väl på också att om jag har de här sexleksakerna mm. som jag kan använda med samband med kläderna. Yeah. Så det matchar liksom. Som right. jag har rosa plagg. Om jag tar mina rosa glasdyllos som jag har. Mm. Så ja, alltså jag... Ja, men du har en väldigt så här, nice aesthetic. Är mm. liksom viktigt. Mm. Alltså för det är även när man kollar ditt Instagram feed. Det är ju väldigt snygga, bra gjorda bilder. Så ja. Alltså, det är väldigt så här... Alltså verkligen props till dig, för jag... Ja, tack. Ja, men, nej, men ja. Jag vet hur mycket jobb det är. Alltså, ja. Jag hade inte klarat 3 pass om dagen. Gud, det här är dålig reklam för min OnlyFans. Nej, men jag menar, nej, men, alltså, folk tänker verkligen också det här med att så här, om man startar en OnlyFans så blir man rik och lalla. Ja. Och man kan tjäna jättemycket pengar på OnlyFans, mm. speciellt när man blir stor. Men det är ju mycket jobb bakom. Ja. 3 pass per dag, mm. olika outfits, olika poser, du vet, så här, redigera, lägga upp, mm. göra customs. Precis, ja. Ja, men alltså det är inte bara som folk tror. Nej. De har ju skrivit massa hat och så här, bara, ah, men det är som att du bara tar en bild och en virus och bara lägger ut. Så är det klart. Mm. Nej, alltså man bara sitter och ska ha bra ansikte, kroppe, alltså så. Jag redigerar inte mina bilder. Det gör jag inte. Nej, okej. Okay. Ansiktet, nej, absolut inte.
allting är natural. Ja, fan vad nice. Jag gillar verkligen den viben. Alltså du är så här, du ser exakt ut i verkligheten som du gör. Nej men tack. Ja, nej men alltså honestly det är så refreshing att se dina sidor, för exakt du är helt oretuscherad. Ja men alltså jag verkligen gillar inte att se mig redigerad. Alltså vi testade i början. Och jag bara, alltså det där är inte jag. Tänk om någon ser mig och så bara, det där är inte hon. That's such a confidence. Alltså jag försöker lägga upp så mycket oredigerat som möjligt. But I'm always tweaking a little bit. Mm-hmm. Typ såhär för min egen. Men redigera menar jag också typ såhär, ändra ljus och du vet, välja ut bilder och sitta och edita. Inte bara typ retuschera utan typ. Nej. Ja, ljus kan jag göra ibland. Ja, men det är som att säga, snygga till lite dem. Lite varmare bilderna och så. Precis, typ så menar jag. Men nej, inte. Okej, okay, så liksom du väljer outfits, du tar bilder, then what? Ja, videos. Alltså det är inget mer med det. Nej. Sen har jag ju en OF-partner då. Ja, let's get into that. En OF-partner, för du är singel. Jag är singel. Yes, men OF-partner med den du gör content med. Precis, så det är han är med i jobbet då. Ja, om jag vem är han? Hur träffades ni? Jag har så många frågor. Vi träffades genom gymnasiet. Så han är ju lika gammal som mig. Och vi har alltid så här varit öppna om sex och sånt och så. Alltså var ni liksom, hade ni någon slags relation innan? Alltså så här, var ni typ KKs? Har ni varit tillsammans? Ja, vi var KKs. Typ bästa vänner KK. Okej. Sån där vibe. Ja, men vi gjorde saker hela tiden med varandra och det gör, vi gör ju det fortfarande. Men nej, alltså vi. Så hur blev han inblandad i den här processen? Vi pratade om det. Han var ju också med på att jag skulle starta någon fans. Han visade inte ansiktet. Ingen vet ju vem han är, det är ju bara liksom kroppen och snoppen. Kroppen och snoppen? Kroppen och snoppen, ja. Otroligt tagline. Ja. Men alltså vi bara satt och pratade en del kväll och bara. För att jag började ju inte med boy-girl-content i början. Det var ju bara mig. Och sen så tänkte jag fråga han, men vill du vara med liksom? Mm. Alltså du behöver inte visa ansiktet eller så. Ingen behöver veta vem du är. Mm. Han bara, ja men visst. Och så bara. Det bara blev så. Ja. Så det är inte så här. Nice. Nej men det, utan det bara liksom naturligt blev han. Ja, exakt. Så du har inte haft olika utan det är alltid han när det är boy girl content. Alltså vi har haft den här diskussionen tidigare på min podd. När jag frågade en grabb så här, vad du tyckte var fair om du om, nu gör inte han OnlyFans. Nej. Men jag frågade en som heter Kevin om du var med i om du skulle göra OnlyFans med din flickvän typ, för det var den diskussionen vi hade. Vilka procent hade varit rimligt? Och vi hade procent, jag vet inte, har du sett det i avsnittet? Det jag undrar här helt enkelt är, hur ser businessmodellen ut? Hur många procent tar ni var för att han är med? Han tar inte. He's doing it for free? Ja. Han, you're not paying him at all? Han vill inte. Så. A king. Shout out. Skål till OF-partner. Nej, alltså va? Ingenting. Ingenting. Nej, alltså han nöjer sig allt med att han bara har sex med mig då. I mean, fair enough. that's payment enough. Ja, men precis. Alltså verkligen. Så, sen så kan det väl vara ibland att jag kanske bjuder ut han. Ja men till exempel om vi går och käkar, då betalar jag det, alltså så. Of course, yeah. Men det är inte som att han bara, men kan du inte ge mig pengar? Absolut inte, han hade aldrig vågat det. Och sen så vill han inte heller. I see, men alltså, har ni fortfarande alltså, den här KK-bästa relationen utanför jobb? Alltså så ni ligger ändå off camera, if that makes sense? Ja. Okej. Ja, men det gör vi. Nej men det är väldigt mycket också, alltså. Vi har ju sex utanför jobbet så. Men det är bara för att ja men testa oss vad vi ska göra i nästa video typ. I love the practicing. Ja men ja, det är verkligen så practice. Ja. Fan, men alltså har han uttryckt på något sätt att så här, alltså tycker han det är lika roligt som du tycker? Ja. Alltså, för, ah. Han tycker det är jättekul bara att han inte får visa ansiktet liksom. Eller det höras och så. That's fair. Men jag tänker liksom, det måste ändå varit ett hopp för honom från att vara så här. Det här är min KK, vi har nice och sex till så här, nu ska vi öva inför dina OnlyFans. Ja men precis. Jag förstår du, alltså det är jättespecial alltså. Ja men det är ju det. Alltså jag tänkte ju att, ja men är det verkligen okej med det här? För att, alltså ingen kommer ju se att det är han så liksom, om föräldrarna ser det, eller nej, kompis. Nej.
Men han bara, alltså, bara man inte visar ansiktet så är det lugnt liksom. Vad sjukt. Men har du funderat någonting på, för du är ju singel nu, alltså dejtar du och så? Nej. Nej? Absolut, nej. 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 Okay. Nej, men det är jättemånga som vill att, ja men kan inte jag bjuda ut dig och sånt där. Ja, men precis. Nej, alltså jag träffar ju inte mina fans ens. Nej, men det förstår jag. Det ska du inte göra, tänker jag. Det, alltså, men jag tänker så här, du är ju inte bara Amanda porrstjärnan. Du är ju också personen. Alltså, förstår jag menar. Och det jag tänker just med hela den här OF-partner-situationen att ja men typ så här, för det är det enda hindret jag kan tänka är att så här, du börjar dejta någon och då börjar du så här och pitcha både för den du dejtar att så här, jag har någon jag knullar med på kamera. Precis, men också för honom då. Det är ju typ som att ni har en relation. Att så här, nu dejtar jag någon. Ja, alltså jag dejtar ju liksom ingen. Alltså jag är inte intresserad alls över att gå på någon dejt eller så. Och sen så har ju jag och min partner inte en sån relation som att vi skulle bli tillsammans. För att vi säger till varandra att det skulle absolut inte bli det. För att det hade blivit så mycket, ja men det känns som att vi hade bråkat hela tiden. Okej. För han liksom, han får göra vad han vill och jag får göra vad jag vill. Right, så ni båda vill vara, men det, alltså egentligen då så har ni ju typ en öppen relation, känns det ju som, mer än att ni är KKs. Ja. Förstår du vad jag menar? Ja. För att det är så här... Ja, men lite så. Alltså, men det är inte som att vi går på fin restaurang och vi... Nej, ni är inte tillsammans på det sättet. Mm. Nej, okej. Okay. Så det är inte som att vi går på spa med varandra. Jag ska inte börja skratta. Ja. Nej, like, men you don't like each other? Nej, men nej, alltså, jag gillar inte han som... Nej, men du har ingen känsla för honom. Nej, jag har ingen känsla för honom. Han har ingen känsla för mig. Nej, jag fattar. Men alltså det låter ändå jävligt härligt på sig. Ja, det är skitskönt. Alltså jag har försökt hitta kanske någon annan. För det är så många som skriver på min OnlyFans och bara, men kan inte du knulla med någon annan? Vi är trötta på den här kuken. Ja, precis. Ja, men det är så här, han är för stor. Ja, men det är så. Uff! Mm. Hur stor är det? Ge oss en visual. För alla på YouTube. Ja, men... längden, den är väl sån, alltså den är ganska stor. Den är alltså, och sen så är den ju we love ganska så tjock. Alltså, men alltså tjocklek är typ viktigare än längd, eller hur? Ja, alltså visst. Jag spelar ingen roll hur lång den är, bara att den är tjock. Nej, alltså ingen vill väl ha liksom 3 centimeter. Nej, men, nej. Jag tänker exakt, alltså hellre en tjock kuk än en jättelång kuk som är smal. Ja, men verkligen. Ja, 100%. Alltså, det är många som bara, alltså han har så stor kuk. Till och med killar skriver det. Ja, man bara, ja, men jag blir avundsjuk och måste... Ja, de bara såhär, du behöver någon mer relatable dick. Ja, men verkligen. Men alltså, har du tänkt på det då? Alltså, inte du byta ut honom då eftersom du verkar ha en bra liksom arrangement där, men hur tror du att han hade reagerat om du tog in någon annan? Alltså, jag vet inte. Jag har ju en jag kanske ska göra det med. Mm. Som har varit känd eller så. Men jag vet inte om jag ska gå ut med det. För att, han håller inte på med sociala medier längre. Men folk vet vem man är. Alltså vi kan blipa. Vem är du vet från... Vem? Oh my god! He's so hot too! Ja, nej, men han bara kom in i mina DMs. Och bara, alltså du är så snygg och så... Han vill verkligen så att jag kommer till Stockholm. Och att ni ska filma? Mm. Ja. Wow. Mm. Okej. Okay. Hoppas att han har mer relatable dick then. Har du ens sett den? Var den mindre? Eller vad? Oj, oj, oj. Alltså jag tror den är tjockleken är mindre. Okej, okej. It's like a dick, men det är lite smalare. Okej, okej. Nej, men alltså, jag blev så chockad när han skrev till mig. Nej, alltså, I mean, girl. I'm not. Alltså, han stöter på dig. Ja, ja, ja. Inte noll chockad. I mean, så att säga, you're hot as fuck. Mm. Men han känns så... inte jag vill göra porr. Ja, alltså förstår du vad jag menar? Alltså jag hade fattat om han så här, men ville bjuda ut dig på date eller typ så. Mm. Ligga, whatever. Mm. Men att han kan tänka sig vara med i ditt content. Ja, det är helt sjukt. Oh lord, yeah. We're not outing this man. We're not, tror vi. Men wow. Mm. Har du fått någon annan så här sjuk DM-slide?
det har varit en annan stor kändis från UK. Du vet KSI. KSI? Ja, men inte han. Det är inte han som har skrivit. Utan jag skrev till hans lillebror. Okej. Okay. Och han svarade. Ja. What? Ja, så han ville ju... Han var väldigt så här spontan. Att jag skulle liksom åka till London och träffa han. Och jag bara tänkte, wow. Alltså, ja, är det här verkligen äkta? Men vi hade varandra på WhatsApp och jag fick höra han i en sån här röstmeddelande och jag tänkte, okej. Och så ville han ringa och hålla på och jag bara, men alltså, kan vi inte börja prata lite? Istället för att ringa varandra, för jag var så fortfarande lite så här nervös, såklart. Annars tycker jag samtalen då är typ så här, när det är någon man inte vet om det är, så är det bästa. Det blev lite blyg där typ. Ja, men jag blev lite blyg och sen så... jag vet inte vad som hände. Han tyckte väl att jag blev tråkig. Så han typ tog bort mig därifrån. För att det var någon gång han ringde mig jättesent. Och jag svarade inte för att, alltså, jag sov. Jag bara tänkte, varför ringer du här? Ja. Jag svarade inte. Och sen så skrev jag så här dagen efter. Och bara, alltså, sorry att jag inte svarade. Och så skrev han typ, take care. Och jag bara, åh gud. Nej. Men, okay. Ja, men sen så började vi skriva med varandra på Instagram. Men ja, det har inte blivit någonting av med det. Nej, jag förstår. Så man ska ju vara försiktig. Ja. Alltså så här, i våran bransch med folk som DM-ar en. Ja, och men precis. Så här, vill lite för snabbt så här, flyga ut en. Det är oftast en red flag. Så det är ändå bra att du ändå så här, tar det försiktigt. Ja, men det verkar vara en smart try. Ja. Nej, men det var någon typ annan youtuber också från UK. Jag kommer inte ihåg vad han heter, men han skrev till mig. När kommer du till London? Jag bara, det vet inte jag. Alltså, vad är grej med dessa London-grabbar? Ja, jag vet inte. Alltså, jag hade mitt livs sämsta one night stand med en grabb från London. Och min bästa kompis låg med hans kompis. Nej. It was hella ratchet. Ja, men alltså, det var verkligen jättedåligt. Alltså, det var verkligen så här, han typ så pumpade mig typ en minut och sen så jag bara skickade ut honom i lägenhet. Det var typ så. Var han klar då? Ja. Alltså, han klarade sig typ som en tonårskille. Alltså verkligen så, inut och sen hejdå, alltså typ. Och jag var, så var han klar och jag bara, ja, men du kan gå, alltså, så jag skickade ut honom, så det var tvärsteg. Men det var verkligen, det var inte såhär traumatiskt på något sätt. Det var bara, det var jättekast. Och alltså, jag tror att han skrev till mig på WhatsApp for like 2 years. When are you coming to the UK? Come to London. I'm like, if I did, jag hade inte träffat dig. Nej, alltså såhär, jag träffade honom på ett efterfest. Jag hade jättedåligt sex. Jag vet inte ens ditt namn. Alltså, förstår du vad jag menar? Vi hade liksom inte så någon moment. Nej. Alltså, det var verkligen bara jätteratchet efterfestgrej. Ja. Vad menar du? Och likadant med då min tjejkompis som låg med hans kompis. Han håller på likadant. Och jag bara, så jag vet inte vad det är deras obsession är. Om det är svenska brudar eller typ bara så inte släppa en. Men de är ju såhär obsessed med. Ja, men typ. Bara för man är snygg. Ja, men eller hur? De har aldrig sett snygga brudar innan. Precis. Okej, men så här, har du någon typ så här sjuk story från när du har spelat in? Har det hänt någon så här accident? Gud. Jo, men det har ju hänt när jag varit med OF-partnern då. Alltså, OF-partnern. OF-partnern, ja. Yes, exakt. Det var ju en gång vi skulle göra position. Hans kuk är väldigt böjd. Så det är som en banan. Ja. Det är inte... Uppåt, sidan, uppåt. Uppåt, ja. Uppåt. Jag måste tänka. Ja, exakt. Alltså, jag ser så många kukar varje dag, så det är liksom... Nej, men det är uppåt så. Ja. Vi skulle göra någon reverse cowgirl. Jag vet inte, jag hade kommit lite för långt fram. Så, alltså, han började storgapa, liksom. Jag tänkte, vad är det nu? Det var som att jag typ bröt hans kuk. För att han... Oh, du menar gapa, alltså han skrek? Ja, han går, alltså, skrek. Inte av njutighet. Nej! Nej, han bara, så här. Oh, wow, du verkligen knäckte kuken. Ja, men det... Ja, men han fick skitont i alla fall. Nej. Så, alltså, du vet, vi kunde inte ha sex på några dagar. För att... jag kom för långt fram, alltså, det var jätte... Men det är bara för att han har ju böjd då. Så det är så jävla långt åt hand, liksom. Ja, jag fattar. Oh my god, vad sjukt.
Har du varit med om någon annan så här inspelningsfail när du spelat in porr? Ja. Okej, berätta. Det var att då han kom på mitt ansikte. Men han kom i mitt öga och i min näsa. Oj, både ögat och näsan. Så jättelångt upp i näsan och rakt in i ögat. Du skulle vara såhär helt sexig och lite typ såhär snorfejs. Ja, jag är verkligen så snorfejs, ja. Men att få det i ögat gör ju också jätteont. Det gjorde svinont. Alltså, jag hade ju fransar också då. Och det klistrades. Nej, men för, alltså, min generella regel när jag ligger med män är typ så här, alltså under ögonen. Alltså mina fransar är för dyra. Men också två. Alltså it hurts like a bitch. Alltså man är typ röd. Precis, i 2-3 dagar. Helt. Och sen i näsan också på det. Jag hade ont i näsan. Det brändes. Gud, vad, då syra i sin sagel. Brändes i näsan. Ja, men det blir verkligen alltså... Eat your pineapples with partner. Nej, men det var alltså, det blir helt rött. Det blev inte så här infekterat eller någonting sånt. Det var bara som att det kändes som att jag hade någonting i näsan hela tiden. Och när jag skulle andas så gjorde det ont. Ja, men det gick kanske en vecka tills jag blev normalt igen. Oh my god, ingen content på en vecka typ. Nej, ja, men... Eller så här solo, alltså typ så här bilder och sånt. Ja, inte med honom liksom. Nej, precis. Inte med någonting med han. Oh my god. Har du gjort content med tjejer innan? Ja. Ja, du har det. Bara en. Bara en, ja. Är du bisexuell eller straight? Vad är din läggning? Jag är bisexuell. Det är jag. Men jag har bara haft det med en. Det är många som har liksom frågat också om att göra videos. Men det känns inte som att de är seriösa. För vissa blir jättespontant i DM. Liksom vill bara göra det. Jag vill inte prata med mig genom det. Utan bara göra det bara för pengar. Och sen, du känner att du måste ha någon connection typ. Ja, men lite så, alltså, makes sense. Få reda på personen mer än bara... Gud vad jag feel honored. För jag gick tillbaka i vår konversation och du frågade mig om vi skulle göra en collab. Visste du det? Ja. Nej, men sen men jag fattar att det känns många gånger typ sen när folk approachar det, det känns mer som en business transaction. Ja. Typ mer än Ja, men alltså vissa tjejer, de blev jättearga typ. Ja, men alltså så här att om jag sa liksom att kan inte vi ta det lite lugnt typ. Alltså bara för känna varandra, alltså prata med varandra, ses först. Ja. Aldrig liksom bara hej, nu ska vi ha sex typ. Ja. Nej, men det känner jag. Det är, alltså nu har inte jag sex på kamera, men det är så här, du ska ändå ha sex med någon. Och att så här, och sen dessutom på kamera, that's a vulnerable position anyways. Så att det är så här, jag tycker det är jätterimligt att så här, om jag kan tänka mig in i situationen där jag skulle ha det, så hade jag också bara typ så här, åtminstone, ja men exakt, träffas, få en vibe, absolut. Ja, men precis. Det är ju annars så, alltså de här tjejerna, de kallar ju, men du är så konstig hona. Alltså tittar, men verkligen så. Alltså bara kasta den och så blockar de en direkt efter de har skrivit det. Va? Ja. Det är jätteweird. Gud ja. Alltså typ så här, men det finns ingenting värre, eller det finns mycket saker som värre, men det finns inget jag stör mig på så mycket som när kvinnor i ens egna bransch trycker ner andra kvinnor. Jag hatar det. Förstår du vad du menar? Ja. För ibland, jag är i situationer, nu kommer inte jag att namedroppa, men jag har ju varit i situationer till exempel där jag jobbar på strippklubben. Och det finns de tjejerna som så här, ser ner på folk som har OnlyFans, alltså bara på så sätt som jag har. Men också typ så här på porrstjärnor. Ja. Och då blir det typ så här, even if you don't do it, like, du visar fittan för folk så här nära in real life, you're gonna hate on a cam girl. Ja. Alltså förstår du vad jag menar? Alltså där horror keen. Eller likadant jag har hört från andra porrstjärnor som är såhär, strippers, de är så löjliga, de typ såhär vågar inte gå hela vägen. Nej. Alltså det kan vara väldigt mycket cattiness det kan vara mycket cattiness mellan sex workers. Och jag stör mig på det så himla mycket. För min del, jag vet att till exempel jag typ skrev någonting i, till exempel till dig, du frågade om en collab typ. Du bara, oh my god, du är skitsnygg, kan vi göra en collab? Jag bara, det är samma girly, men det är, såhär, det är inte mitt content. Och du säger okej, men nice, typ, såhär, vi kanske kan göra någonting annat. Alltså det är typ såhär, det är så man ska bemöta det. Ja, precis. Det är såhär, vi gör olika saker, but that's okay. Ja. Att jag tycker det finns så mycket toxic samtal mellan sexworkers, tyvärr. Oh ja, alltså det är... Verkligen gå på varandra. Ja. Så taskiga liksom. Men den här tjejen du filmade med, det var bra. Ja.
Nice. Oh ja. Vi höll på flera timmar. Oh my god, that's nice. Ja. Var det så någon som bara DMade dig eller var det någon du kände sen tidigare eller liksom? Alltså jag tror, men gud, jag tror jag hittade för dig från dig någonstans. Ja, men det var någonting sånt. Va? Varför? Ja, men det var någonting. Jag den gemensamma med den här, var sjukt. Ja. Oh wow. Och sen så tänkte, ja, men så tänkte jag, om hon har OnlyFans och gör samma sak som mig, varför inte fråga liksom? Det, man kan fråga vem som helst. Mm. Och hon sa ja. Och det var ju du med första girl content med. Ah, fan vad nice. Ah. Var det så då att ni träffades lite innan och typ så här kände viben eller liksom? Faktiskt inte. Nej, okej. Det var den första som bara rakt på. Ah. Men alltså vi liksom gick igenom och planerade hemma hos henne och så liksom. Ja, du kände dig liksom trygg och det var uppenbarligen. Jag kände mig väldigt trygg eftersom att hon har jobbat med det innan, eller jobbar med det. Ja, men exakt. Mm. Men filmar ni då själva, eller har ni någon som filmar? Eller hur vi gjorde själva. Ja, men nice. Ja. Men sen så har jag ju, jag har inte frågat henne ännu, men jag har frågat om, vill fråga om hon vill ha mer content. Så ja. If you see this, så känner dig träffad. Ja, ja, men absolut. Ja, men vi, alltså, det var jättebra. Hon var snäll och liksom gick igenom allting och bara, är det här okej? Och inte liksom pusha. Vi gjorde fem scener. Nice. Ja. Ja, men och andra, alltså, i kontrast till det vi precis pratade om, så tycker jag att så här, mestadels av mina upplevelser ändå med sex workers är ändå oftast det som är skönt när man väl jobbar med någon, även om det inte är sex, alltså även om det är för min del i en strippklubb eller om man tar bilder, whatever it is, då mina grejer, vad den kan vara, det är ofta typ så här, vi som jobbar i den här branschen är oftast väldigt noga ändå med så här gränser och prata igenom och du vet så här. Jag kan tänka mig för er testa sig allt sånt, allt sånt där, att det är typ så här, eftersom man jobbar i branschen så är det väldigt så här. Ja, men det är ju det. Och man så skapar en safe space typ. Ja, vi frågar varandra vad vi inte tycker om och vad vi gillar, alltså så. Vi gjorde inte anal till exempel. Så hon gillade inte det. Och jag förstår, för att det är så mycket göra rent och sådär liksom. Ja, men du gör en del liksom anal. Det gör ganska så. Alltså både med såhär plug och dig själv, eller också med din OF-partner. Ja. Vi har svarar jag på båda. Nej, alltså det är väldigt mycket som man får göra. Ja, men det tänker jag, alltså jag som bara, jag gillar ju anal, alltså så här privat eller vad man säger också, men det är ju den, alltså jag tänker typ så här, det är ändå viktigt att stå upp typ så här, för när man ser porr typ, jag tänker att många man träffar tror jag att det är så här, bara det bara soffa in den. Ja, precis. Men det är ju liksom mycket bakom för att kunna göra en sån scen. Ja. Kan jag tänka mig. Jo, men alltså det tar flera takes innan man får det liksom bra, för att ja, men när man ska göra rent så kan det komma ut vatten, för det är det jag gör. Vatten, så liksom. Hur förbereder du inför en anal scene? Så det jag gör är ju att jag går ju på toa först då, för att få ut allt liksom. Ja. Sen efter det har jag en dusch, som det heter. Så har jag ljummet vatten i den. Det finns olika med dusch, som man kan duschslangen bara trycka i. Och så, men det har inte jag, för det är så, det är så mycket i badkortet. Nej, nej, alltså verkligen, fy fan. Så jag har liksom dusch bara. Alltså jag gör det fem gånger. Verkligen får in liksom och, men, så att det är helt klart. Vill inte ha några bitar så där, liksom. Nej, det måste vara helt rent. Ja. Men sen så är det så svårt också att man får inte ut allt heller, all vätska som kommer upp i den. Så att Du menar vätska som du sprutar in med duschen. Det är, att det är kvar där inne. Ibland man kan sitta, alltså jag brukar sitta en och en halv timme. Och sen försöker du squirta ut det. Alltså liksom all vatten kommer inte ut. Och sen när du ska gå och filma, så testade vi att filma då. Alltså det blev helt katastrof. Det var fullt med vatten i, och så när man skulle ta ut så blev det helt konstigt. Alltså det massa äckligt. It's in your ass. Ja, precis. Så nej, alltså det är inte som att man ser på sexlinjen och bara, men nu, de tar in och så kör man lite. Nej, liksom det ni ser när det liksom man tar in och kör, exakt, över några timmar av preparation. Och sen antar jag,
värmer du upp med någon typ, alltså för han du filmar med har ju väldigt stor, värmer du upp någon buttplug innan, alltså mycket lube antar jag. Mycket lube, ja. Alltså när det är en stor kuk så gör det skitont. Det gör ju det. Men alltså jag använder en vanlig dildo, värmer upp med den liksom. Alltså jag kan liksom ha kvar den i röven och bara göra någonting annat så länge med jobbet så. Och sen testar vi och kör. Fast jag duschar en gång innan vi kör. Bara för att verkligen en sista gång liksom för verkligen. Ja, för jag kan tänka mig att när du har den här stora kuken i dig, då liksom vill du inte typ, som säger, det gör ont, det är jobbigt. Då vill du liksom inte typ så här att hela scenen blir förkörd och det kommer ut sådana saker. Men det är verkligen så. Alltså, jag har aldrig hört eller sett från någon annan porrstjärna, för jag har sökt så mycket hur man gör. Verkligen så här. Alltså jag hittar ingenting, inga videos eller någonting, alltså bara... Men här har du ju en bra business idea. Ja. Du borde börja med så tutorials. Ja, men verkligen. För alla som vill ha anal sex, men framförallt för er som vill göra det och filma det. Ja, men precis. Alltså det hade varit så fett. Ja, men verkligen. Alltså, ja, 100%. Education liksom. Eller hur? Men det är så gulligt att du så bilder att du har så googlat och bara så nej. Ja, jo, men verkligen. Alltså, så hur kom du fram till den här processen utan liksom, alltså fick du bara, har du liksom fått experimentera dig fram till hela den här rutinen så att säga? Ja, men det har jag fått göra. Alltså... Många failade anal scenes innan ni perfektade. Ja, och sen så var det väldigt många gånger man inte ens... Alltså, ibland så bara fick jag så ont som man inte kunde göra vid någon längre. Men det är för att man behöver ju värma upp. Ja. Men alltså, jag fick ju inte... Jag fick reda på dusch kanske för ett år sedan. Så. Alltså, det är inte som att jag söker upp så, men... När jag gjorde det så kom det inte upp sånt. Nej. Alltså där, men det var mest vatten. Och så vi testade ju bara slangen då. Bara dra av kranen. Dra av kranen liksom. Och så typ så. Och det var bara liksom... Det gjorde så ont. Men alltså jag har absolut gjort den i typ så nödsituationer där jag bara så spread och bara liksom dratt alltså, liksom duschen. Men ja, det är hur mycket skulle du säga är real och vad är fake? Alltså har du typ så en fake stöd du har go to bara för att göra det för content? Eller är det liksom... Ja, men det har man ju. Alltså, det är ju det, ja. Men sen så är det väldigt många som har märkt typ, att det är fake. Att det är fake, På vissa, om du går lite fortare eller så, så är det väl att man stönar mer. Men det är ju egentligen inte... Det typ. Alltså, nej, det är det är från olika typ. Så de har så här called you out, de bara det här är inte äkta. Nej, precis. De sa bara men du borde söna lite mindre. Typ inte så högt, bara lite små, alltså lugnare typ. För att man kan verkligen höra att det blir jättefort så liksom. Fast samtidigt så här, där håller jag inte med. Nej, men alltså jag stönar mer om det blir jag är ganska högljudd i sängen. Ja, men det gör jag också om det går fort. Och går det fort så blir det ju att man liksom. Men jag vet inte, det är väl de som, det är ju det som är fake. Alltså att det ska vara lugnt då. Eller inte lugnt. Ja, så då blir det så här, då lyssnar du på det och bara då stönar jag mindre och då blir det fake snarare. Är det det du menar? Ja. Ja. Typ, ja. Vad är liksom största skillnaden på när du har sex privat och när du har sex på kamera? Oj, det är väl hur jag ser ut, alltså hur ansiktsuttrycket. Fair enough. Ja, och sen också är det väl hur jag har med kroppen typ. Om man ska stå lite sexigare kanske, eller puta mer än att avslappna liksom. För man slappnar av mer privat, tycker jag. Ja, men that makes sense. Alltså du vet att när du vet att filma så blir du väldigt aware av dina ansiktsuttryck, hur du är positionerad. Ja, men verkligen. Och sen annars bara letting it. Ja, verkligen. Jag skiter i hur jag ser ut. Ja. Ja. Men känner du att det har påverkat ditt privata sexliv på något sätt? Alltså så, med att jobba med att ha sex? Nej, alltså jag skulle väl säga att det har blivit bättre. Okej. Okay. Alltså jag har kommit igång liksom med, alltså att det ser kanske lite bättre ut i det privata då. Med den andra. Än att det är liksom sen. Nej. För det är ju många positioner man har lärt sig. Alltså när man börjar med porr. Än vad det brukar vara när man har vanlig sex. För det känns som att det är bara doggy. Så det, ja, exakt. Så det har ökat din kreativitet i sängen även privat. Helt enkelt. That's nice. Men har du mindre eller mer sex privat? Än innan du började med liksom? Oj. Jag skulle säga att det är mindre. Alltså jag har ju ganska så mycket i det med han.
Sen så har jag ju några andra så. Men det är lite jobbigt att vi kanske ligger med, alltså vi ligger ju med andra. Yeah. Det är vi. Men det är ju väldigt mycket, vi måste testa oss så här. Mm. Vi ska innan vi ska filma. Of course. Och sen så är det ju väldigt många som vill att man ska ha en ny partner. Men om jag ska ha en ny partner så måste jag testa varje gång jag ska göra. Ska inte förhandla så, det tar ju så lång tid. Ja, ja men såklart. Ja, nej. Safety first. Precis. Ja, men jag tänker ja. Att det är en fördom som jag vet att så här, många känner till. Men annars tänker typ bara så här, ja men du jobbar på porr, fan vad äcklig du måste vara. Och många könssjukdomar, bla, bla. Ja, nej, så här, tvärtom. Ja. Alla jag känner som jobbar på porr, så här, tvärtom. Ja. The most safe. Jag är så säker med, alltså jag, du bara, du måste ha ett test ja. Innan vi har sex. Ja, ja. 100%. Ja. Vilket så här, alla borde leva efter. Alltså, så här, ja, ja, men verkligen. Ja. Alltså så, 100%. 100%. Ja. Men alltså jag tänker att det på något sätt ändå låter som det påverkat dig mer på det sättet att ja men du säger att du verkligen inte dejtar folk. Mm. Det måste väl ändå vara för att du så här, är det att du känner dig osäker på grund av det du jobbar med, att du är osäker på deras intentioner? Både jag och nej. Alltså det är ju, jag har ju testat att dejta, sen så har jag bannat från Tinder. Same. Alla same. Alla sexworkers någonsin. Mm. Bannade från Tinder. Ja. Mm. Och sen så har jag ju, ja, men jag har ju testat Badoo. Alltså, det är That's a dark place. Det är inga jag. Nej, det är liksom man är där med alla andra som är bannade från Tinder. Alltså, alla weirdos. Alla weirdos. Ja. Men det är verkligen inga jag klickar med där. Alltså, nej. Men också är det så här, så när någon du sätter på någon dating app och de så här frågar typ så här, "Hej, vad jobbar du?" För det är ju alltid det de frågar först. Ah. Typ, "Hej, vad jobbar du med?" Mm. Vad svarar du? Ljuger du eller är du straight up? Innan så gör jag. Då sa jag att jag jobbar på inom vården. Ja. Men det är ju så många faktiskt tjejer då där på appen eller så som känner igen mig. Som bara, fast då är det så här, de vill ha råd. Hur man sätter upp OnlyFans och sånt där. Och jag bara, men nej. Alltså, girly. Det är det här jag letar efter liksom. I'm trying to find a girlfriend. Jag försöker inte bli mentor till någon. Precis. Ah. Nej men det jag fattar inte. Mm. Men alltså men också så många tjejer som är på dating appar för att hitta vänner typ. Ja. Vilket är så här, jag hittar bara vänner, inte här någonting annat. Man bara you're not doing that on Tinder eller but the nej. Nej, men alltså på riktigt. Alltså det är ju verkligen så. Det där är så störande. Jag har alltså typ så här, när jag var på dating appar, det är verkligen den man bara vad gör du här? Ja, nej, I'm actually trying to eat some coochie. Ja, like, alltså, så här, om du vill ta en kaffe med någon, DM någon på Instagram, vad fan som helst, ja, Facebookgrupper, jag vet inte. Ja. Men du vet så här, don't be a gay Tinder för att hitta vänner, det är bara nej. Elakt. Ja, nej men alltså jag har inga, pff, det är typ bara då Tinder jag känner igen. Och sen är det en jävla Happen eller något, jag vet inte vad Happy eller Happy Pancake och sånt. Nej, alltså jag har slutat med dejtingapparna för att ja, men jag har inte hittat någon. Nej. Och sen så orkar jag typ inte. Nej. Men alltså jag saknar flytta. Det gör jag. Det gör jag. Yeah. Mm. Alltså you miss girlies. Och du har bara liksom ett party så du ligger och du bara såhär det är dags. Ja. Men alltså det finns en, har du varit på Her? Her? Nej. Det är faktiskt en, du är typ så female grinder. Okej. Okay. Då ska jag ladda ner. Ladda ner här direkt. Ja, men den är bara och det finns också absolut de som helt så. Men där har de typ alltså nu är det 100 år sedan jag var på Her, men de har i alla fall en sån här kategori där är typ så här, vissa skriver så by curious och då kan man liksom inte skippa dem. Då kan ni ja men förstår du vad jag menar, då kan ni experimentera med varandra. Precis, ja. Men där är det väldigt så här, tydligt så här, man fyller i både typ så här om könsidentitet men också typ så här ja. Jag är bisexuell, jag är lesbisk, jag är bla bla bla. Och du är liksom bara women seeking women. Okej, okay, Så tänker jag typ så. Om du, if you miss coochie. Ja, detta är inte sponsrat by Her, men hör av er om ni vill bli. Om ni vill sponsra Giggles med Wiggles. Hör av er. Vad sa du? Hör av er. Har du några idoler inom porrbranschen? Ja, det har jag. Yes. Det är ju han, Johnny Sins då. Yes. Mm. Och sen så alltså det är ju ganska så stora kreatörer. Ja, det är idoler. Ja, precis. Men det är Angela White heter hon. Mm. Och sen så är det Abella Danger. Okej. Okay. Men det är typ de tre. Ja, yeah. Oh, nice. Mm? Vart vill du nå med din karriär inom porr? Alltså, vad ser du dig gå någonstans? Inom det här? Vad är dina mål?
Alltså mina mål är ju att vara ganska så högt upp. Mm. Alltså jag vill ju liksom verkligen gå så att jag kan... Vara nästa stora porrstjärna. Ja men typ så, alltså verkligen vara typ största i Sverige. Alltså, mm. så. Alltså det är ändå ganska så stor i Sverige. Det är ja du är jättestor i Sverige, ja. Klart du ska ha de målen. Nej men nej, verkligen. Men det, ja men det är verkligen så. Och sen så... Alltså bara få knulla massa porrkändisar. Yeah. Ja! Ja men alltså verkligen... Ja men alltså jag kommer fortsätta med det så länge jag vill. Alltså det är inget stopp. Nej. Jag känner inget att jag kommer sluta med det. Nej, det är som så här, du ser dina framtidsmål vara inom porrindustrin. Ja. Ja, yeah. Så länge du bara kan. Till pension. Precis. Yeah. Ja men typ så. Ja, alltså, ja, ja. Johnny Sins och de är ju 44 år liksom. Gud ja. Nej, men alltså jag tycker där skiljer sig faktiskt, jag skulle säga, strippbranschen med porrbranschen ganska mycket. För jag tror att jag skulle, alltså jag känner många som jobbar up to the 40s. Mm. Finns någon i 50-årsåldern. Men där någonstans. Nej, men, så här, där, men de flesta så här, någonstans i 40-årsåldern skulle jag säga. Ja. Liksom. Man kan jobba en bra bit in i 40-årsåldern. Mm. Men jag tror att så här, där handlar det inte om att så här, ingen skulle tända på en 50-åring. Nej. Utan det är så här, klara av klubbmiljön. Ja. Alltså det är ett tempo av att så här, jobba natt, klara fysiskt, dansa. Precis. Alltså det är väldigt så här, det tar på kroppen. Ja. Du har jobbat många år. Och framförallt typ så här, orka nattklubbsmiljö. Medan jag tänker i porrbranschen så är det så här, sen går man över, man kan gå över till bli milf, gilf. Alltså förstår du vad jag menar? Det finns alltid de som tänder på det. Det känns som att man kan jobba med det literally typ livet ut. Ja. Om man verkligen vill. Ja men verkligen. Men har du, det finns ju ändå den verkligheten att du kan tröttna. Mm. Har du någon idé om vad du skulle göra om du inte jobbade med det här? Det är ju då jobba inom djur. För jag är utbildad djurvårdare. Mm. Jag är väldigt djurintresserad. Mm. Jag har väldigt många djur hemma ändå. Hur många djur? Jag har ju 2 hundar. Yeah. En ödla. Och sen så har jag 3 akvarium. Och 3 akvarium? Mm. Med fiskar? Ja. Ja. Okej, okay, men du är inte, vad är skillnaden? Jag vet inte riktigt vad en djurskötare är. Alltså, du är inte veterinär. Nej, djurvårdare. Djurvårdare, förlåt. Nej, men det är lugnt. Det är som jobbar på zoo med savannelefanter och liksom, alltså, större djur. Ja. Fan vad coolt ändå. Ja, men det är nice. Så du är utbildad som det. Så så här, skulle du vi ser imorgon, bara så nu fan orkar jag inte skiten, så har du ändå så här, då kommer jag jobba med det här. Ja, det är ju det också. Jag hade så svårt med att ta körkortet. Mm. Så det var ju därför jag började lite mer med det här. Yeah. För att jag fick inte körkortet. Mm. För om jag hade fått körkortet så fort jag gick ut gymnasiet, så tror jag att jag inte hade jobbat med detta. Mm. För då hade jag gått på. Men vänta, hur menar du att körkort har med det att göra? Men det är för att man måste köra ganska så mycket i djurparkerna för att leverera maten till djuren och så där. Right. Ta sig fram snabbare än att gå. Ja, så självklart. Så ja, de flesta djur, våra jobb handlar om att ha körkort. Mm. Så om du har haft körkortet, då så hade du börjat med det med en gång efter gymnasiet. Ja. Ah, sliding doors. Förstår du vad jag menar? Ja, men fan. Alltså, det känns så nice att prata med dig. För du känns så trygg i det du gör. Ja. Du älskar det du gör. Finns det några nackdelar? Är det någonting du inte tycker om i ditt jobb? Oj, det är väl alla... Alltså... Oh, gud, det är väl de här som tjatar på att ha sex med mig. Mm. Alltså, det är så mycket... Ja, men jag betalade 50 000. Mm. Alltså nej, jag vill inte. Mm. Det är alltså det spelar ingen roll att det är 0 kronor till 1 miljon liksom. Alltså det... Ja, men den här objektifieringen egentligen av att vara... Att man inte blir sedd som en kvinna egentligen, utan du blir bara där. Mm. Ja, men precis. Porrstjärnan. Ja. Och det handlar ju om att så här, tyvärr så är det ju så. Mm. Alltså de... Du tror att så här, okej, hon gör det här. Då kommer hon bara acceptera det här för de och de summorna. Mm. Vilket inte är fallet liksom. Utan du, många som tjatar på dig. Många som tjatar på mig. Mm. Men det är väl typ det. Alltså jag önskar allt annat. Yeah. Ja.
Det är inget negativt. Ja, nej, men jag, nej. Alltså det, nej. Jag försöker inte sitta och dra ut, men det är ändå viktigt att ta upp. Alltså, och jag tänker precis om, alltså det måste vara gött, du jobbar hemifrån. Även som vi nämnde tidigare, det är mycket jobb. Mm. Men du fortfarande, du är stjärnor 9-5. Ja. För att du kan, du lägger upp dina tider och ditt eget schema. Precis, alltså very jag, jag går ju upp ändå ganska så tidigt. Ja. Alltså jag går upp 7 varje dag. För att mina hundar, ja men precis, måste gå hundarna ut. Måste ut. Ja. Du måste till gymmet. Jag måste till gymmet. Ja, ja. Nej men det är alltså, gymmet är ju som mitt jobb. Ja. Man ska ju se bra ut eller så. Ja. Så det är... Well, I don't go to the gym. Am I bad at my job? Probably. har ditt jobb, ja men speaker och sånt, har ditt jobb påverkat din syn på din kropp på något sätt? Nej. Alltså, jag alltid älskar min kropp. Mm. Det är alltså, det är inget så här. Eller alltså, om jag, när jag har gymmat mer, så har jag ju sett att min röv har blivit större. Min röv har blivit större, ja. Nej men alltså, det är väl det liksom. Alltså jag älskar gymmet och se progress. Mm. Alltså att bara... Jag var ju innan så här, att jag trodde, när jag gick gymnasiet så, så trodde jag ju att jag var tjock. Mm. Och jag vägde typ 55 kilo. Mm, och jag bara, ja, alltså jag var så, jag var en pinne liksom. Mm. Jag var jättesmal överallt, ingen röv och så. Så. Men nu så har jag ändå gått upp i vikt och det är ju målet. Mm. Men... Alltså... alltså jag kan relatera till att vara, så här, att vara i industrin, alltså, för jag är precis likadant som dig. Mm. Alltså jag har alltid faktiskt varit så här, vilket är en blessing och ett privilegium som kvinna. Mm. Men också så här, verkligen allt var som dig. Jag har alltid tyckt om min kropp. Mm. Jag har alltid älskat den och så. Mm. Och fortfarande till this day. Mm. Mm. Men jag kan tycka att jag kan bli lite mer så här, fokuserar mer på min kropp. Mm. Än vad jag gjorde innan. Ja. Sen var jag i branschen. If that makes sense. Ja. Alltså, I still love it. Ja. Men att jag har mer fokus på min kropp och min utseende. För att jag är i branschen. För att såhär, at the end of the day, som du säger, det är vårt jobb. Ja, precis. Vi måste vara snygga. Och för min, nej, men för min är, för någon är det att gå till gymmet. Mm. För min är det att gå på dina 6-monthly botox. färga håret, fixa naglarna, göra fransarna. Alltså se till att såhär, my skin is right, my outfit is right. Ja. Ja men exakt, och typ så här, eat right och det, och så sagt, att man ändå fokuserar mer på utseendet även om man inte typ så här hatar sitt utseende, som jag tror att många tror att man menar med det. Ja, men det skulle jag säga, alltså tänker väldigt mycket på vad jag äter också. Ja. Det gör. Okay. Alltså det, nej men det, alltså jag kan äta vad jag vill eller så. Förutom nu ska jag göra en anal scene. Ja, men jag menar. Ja. Men det är verkligen så. Men alltså, innan så var jag på det lägsta och då mådde jag skit och så jag åt massa skräpmat och så liksom. Men nu så är det liksom, jag gymmar, jag äter vanlig hemmalagad mat liksom, lagar så mycket mat som möjligt hemma. Sen älskar jag sushi, så det kan jag inte gå ifrån. Same. Jag äter alltid så mycket sushi. I den här studion typ 4 dagar i veckan. Ja men verkligen, alltså jag är, alltså, kan inte... Nej men alltså, är det något jag hade kunnat äta utan att bara, det är typ sushi, jag har tröttnat på det. Nej, inte jag heller. Nej. Nice. Ja nej, men alltså jag tror vuxenindustrin, jag tycker att så här, folk tänker att det är väldigt mycket kroppshets, vilket absolut, man är väldigt fokuserad på sitt utseende, för det är det man jobbar med. Mm. Samtidigt så här, någonting vuxenindustrin lärde mig, det är typ att så här, men alltså alla utseenden är nice. Alltså man blir praised för sitt utseende. Alltså jag, alltså oavsett om du ser massa OnlyFans-brudar, porrstjärnor eller i en strippklubb där du ser massa tjejer. Jag tror att för min del som står i en strippklubb, det blir väldigt tydligt. Mm. Jag jobbar, alltså dina kollegor ser ju inte du fysiskt hela tiden. Nej. That makes sense, medan I do. Mm. Och det, man märker typ att så här, man tror att ett visst utseende är det enda som säljer. Mm. Medan när man jobbar i industrin så inser man att man kan typ se hur man vill. Ah, ja, men verkligen. Det är liksom, people are gonna be into you. Mm. Nästan no matter how you look. Mm. Och jag tycker det är någonting så powerful i det, att man vill vara, att ens fokus på utseendet är mer att vara typ så här, ens bästa version av en själv. Mm. Mer än att så här, ändra sitt utseende. Ja. För det känner jag noll. Mm. Utan jag har fått mer boost i att så här, I love my look. Och ja, people are paying for my look. All the time. Ja. Förstår du? Ja. Så det jag ändrar på, eller det jag jobbar på med mitt utseende, det är för min skull och för att bara typ så här, enhance myself. Ja. But that's it. Mm.
Nej, men det är, alltså, det är så många runt omkring mig som vill börja med det. Mm. Bara för att de har sett att det har gått så bra för mig. Ja. Men så... vad heter det? De är så insecure med deras kroppar. Mm. Så de börjar ju inte med det då. Nej, vilket är bra. Ja. Nej, men man behöver vara jävligt secure in yourself för att jobba med detta. Ja. Gud ja. Ja, ja. Alltså, jag hade ju verkligen det när jag började med det. Mm. Men alltså, man kan inte bara göra det för pengar. Man måste verkligen känna att ja, men jag är så snygg och allting sånt. Än att... Man ska inte posta det för att en annan ska tycka att du är nice. Du måste själv tycka att du är nice. Verkligen så. Mm. Verkligen så. Och för att också lite den här hur snygg du än är faktiskt. Om du inte tror dig själv så kommer ingen heller annan tro på det. Nej. Alltså oavsett om det är via en screen eller en stripklubb eller vad det kan vara. Mm. Självförtroende lyser igenom. Och det är oftast faktiskt det folk blir attraherade av. Precis. Alltså någon som är trygg i sig själv, någon man ser njuter av det eller enjoy themselves liksom. Nej, jag får också så, gud, jag skulle vilja börja jobba som strippa eller jag skulle vilja starta en OnlyFans. Men kan man göra det om man ser ut så kommer alla dess insecurities. Och då blir det så här, det här är inte för dig. Nej. Om du känner dig så insecure, det här är inte för dig. För det är så mycket hat också. Ja, du kommer då, då kommer man bli helt deprimerad och allting mår så dåligt. Alltså, all praise du får, lika mycket praise du får, lika mycket hat får du. Ja, ja. Alltså du måste kunna ta de hatkommentarerna. Och jag känner genuint folk frågar mig väldigt ofta så här, hur kan du ta allt det hatet jag bara för dig? Bokstavligt talat doesn't touch me. Inte mig heller. Nej, nej. Alltså verkligen inte. Nej, jag är väldigt så här, är du dum i huvudet? Ser du inte vilken gudinne jag är? Are you dumb? Ja. You know, men, och det är inte typ så här en front. Jag känner genuint så. Mm. Och man måste typ ha den inställningen. Ja, men verkligen. Alltså, annars så går det ju... Alltså man kan bli så jävla deprimerad och så. Ja, och speciellt om man promotar som, på TikTok. På TikTok. Oh Jesus Christ alltså. Ah, det var verkligen. Alltså det är så mycket hat. Man bara, hela utseendet, näsan, ögonbrynen, ansiktet, pannan. Alltså, mitt fick jag varenda lite. Jag tror att jag har fått hat för varenda liten detalj på mitt face och min kropp. Du ser svettig ut har jag fått på TikTok. Alltså, vad fan. Jag vet inte, så jag klart. Det är samma sak på Twitch. Alltså ingen har sagt till mig det i verkligheten liksom. Det är bara Twitch och det är, men det är några stycken som har sagt att jag har stor panna liksom. Bara, alltså Arlanda kommer och landar på dig. Alltså sådana grejer. Va? Ja, så jävla sjukt. Alltså saker folk kommer på. Ja men verkligen. Ja, men, alltså, berätta mer om Twitch, för du twitchar ju också. Ja. Vi har inte gått in på det, så exakt. Kom in på det. Hur är det att twitcha på, hur är det att twitcha på live? Hur är det att livea på Twitch? Alltså det är jättekul. Det är det. Jag har ju... jag spelar ju med liksom, mina följare där då. Mm. Dock är det väldigt många unga, så de är lite tramsiga så. Ja. Men alltså det är jättekul. Mm. Jag sitter och kör CS och Minecraft och alla de andra. Och sen så nu de senaste dagarna har jag byggt Lego. Nej, älskar. Jag har bara byggt Lego så här. Men jag är inte live på Twitch nu just nu. För att jag är bannad i 31 dagar. På grund utav att jag hade tydligen olämplig klädsel. Och det var att jag hade shorts på mig. Jag hade shorts på mig. Och sen så var det väl att det var jättelite camel toe. Och de bara direkt bannar. Bara för det. For camel toe. Men alltså Twitch är väl också amerikanskt ägt. Ja, precis. Men alltså där, det är, alltså man kommer aldrig lika på Instagram, alltså hela meta liksom, Instagram och Facebook. Ja. Men det finns en tjej på, alltså det är helt sjukt, det finns en tjej på Twitch som har legit ingenting på kroppen. Och hon har bara tejp på sina nipples och målar och hon säger att det är art. Ja, men och grejen är så här, och go off queen. Alltså verkligen. Men ja, nej, alltså kan vi komma in på det med så här, diskrimineringen som sker inom sexworking på sociala medier. För att så här, det är likadant, jag känner likadant på Instagram, jag känner likadant på TikTok. Att så här, har det ett visst utseende eller en viss person, du kommer undan med hur mycket som helst. Och sen så är en annan person som är mycket mildare och så kommer du inte alls undan med det. Nej. Alltså det är som att de pick and choose lite. Alltså man kommer aldrig undan. Jag menar, är det här ditt första Instagram-konto? Nej. Nej. Hur många Instagram-konton har du haft?
Två. Hur många TikTok-konton har du haft? Åh herregud, det är ju typ 100. Det är som att säga, alltså vilken sexworker du har pratat med. Jag tror att jag är på min tredje Instagram, jag är på min andra TikTok. Mm. Alltså du vet, det är så här, you can't win, de försöker bli av med oss. Ja. Samtidigt som att de vill ha kvar oss, för vi ger också mycket folk och likes och engagement. Ja. Och sådär, och vissa som sagt, som jag följer, stora, liksom kända sexworkers, exakt, kan typ post nipple. Ja, exakt. Utan problem. Ja. De har 3 miljoner följare. Mm. De typ postar nipple genom en typ så här see-through tröja. Och det är inga konstigheter. Nej. Which is like, I am all for. Men varför ska inte alla få det? Ja, precis. Alltså det är ju jättekonstigt. För det, jag också märkte när jag postade på TikTok. Mm. Att det är väldigt mycket, alltså typ USA och andra länder. Mm. Som får lägga ut vad de vill. Ah. Med Sverige, ingenting. Ja. De blir banna bara. Jag har bara sett mig som... Och dig liksom. Och grejen med det här, det är typ såhär, you're not gonna stop sex work om ni vill ha folk på er plattform, annars kommer alla vara på Twitter. Ja, exactly. You know what I'm saying? Alltså det är typ såhär, vi kommer ändå finnas, det kommer ju nya konton, jag fattar verkligen inte poängen. Så lägger man, för det är inte så att vi postar, tro mig, vi kommer inte posta porr på era plattformar. För det känner vi inte, det är det vi säljer. Men det är verkligen så. Det är ju samma anledning varför vi blir bannade på Tinder. Mm. Det är typ såhär, vi är bara, vi råkar vara sexworkers som är på Tinder. Ja. Med no intention av att liksom sälja sex där. Nej, men så fort de ser att man är sexworkers, så är det såhär, men ni försöker hitta massa kunder. Ja, precis. But it's like, nah, det här är bara mitt jobb. I'm just a regular woman som swipar på Tinder som alla andra. Och det här råkar vara mitt jobb. Men det är såhär, deras algoritmer är crazy. För att det är typ såhär, du kan bara nämna en konversation. Ja, bara vad du jobbar med. Ja. Så är det såhär, boom, hejdå. Ja, de bara bannar den. Och det är såhär, exakt. Vad fan? Och så ringer vi där på Badoo. Badoo, ja. Vill du dejta sexworkers, gå till Badoo. Och man förstår ju att typ såhär, lagarna handlar ju om att såhär, de vill förhindra trafficking och att saker säljs sex på deras plattformar. Men de måste ju typ hitta något annat sätt att förhindra det på, för att vi typ behöver existera. Okej, lamaste argument någonsin. Vi behöver existera. Vad är det sjukaste customer requesten du har fått på OnlyFans? Det är att man ska pissa. Och typ dricka det. Jag har inte gjort det. Du har inte gjort det. Jag har inte gjort det. Jag har inte gjort det, men det är så många som är så obsess med kiss. Ja. Alltså verkligen så här, kissa ut, men kissa på en dildo. Alltså verkligen så, kissa. Ja. Och samma med bajs. Samma med det. Alltså bara se en liksom trycka med ansiktet. Jag vet inte, de blir attraherade av ansiktsuttrycket. De vill ha ansiktsuttrycket när du skiter. Ja. Verkligen så. Alltså det är så. Men alltså vill de ha, alltså the point, de vill att du filmar på toaletten när du... Ja, den filmar antingen toaletten eller att du skiter på golvet. Alltså det är det sjukaste. Why would you shit on your floor? Men jag vet inte. Jag vet inte. Hade aldrig gjort det. That's kind of a wild request faktiskt. Men sen så är det också spya. Men det är typ vanligt såhär. Ja, det tänker jag, typ såhär blowjob. Och typ att du ska såhär suga av tills du spyr. Ja, men det är också vanligt att de ska dricka. Ja. Det är konstigt. Alltså ha ett glas bredvid bara. Ja, men verkligen, mycket body fluids. Mycket body fluids. Det är liksom typ det. Alltså det har inte varit någonting med att jag ska skala mig själv eller något sånt. Det har alltid varit någonting som kommer ut. Något som kommer ur din kropp. Ja, men verkligen. Ja. Kan du squirta på beställning? Ja. Kan du det? Ja. Fan vad jag är avundsjuk. Nej. Alltså jag... Min vän Sara kan också det här. Ah. Och grejen är såhär, jag är en spontaneous squirter. Mm. Jag har squirtat. Ah. Men jag har för livet av mig inte klarat av att göra det på beställning. Okay. Men jag tänker, får du mycket sådana requests också? Ja. Ah. Kan du ge mig en squirt guide, snälla? Oj, squirt. Help a whore out. Ja, men alltså, du ska ju, så du ska ha, liksom tycka det är väldigt skönt. Och, ja, precis. Och sen så ska du slappna av. Och du ska, det är konstigt, men du ska dricka mycket vatten. Du måste ha vätska. Du måste ha vätska. Det är som att du måste ha druckit en liter innan du ska spela. Okej. Ja.
För att det, ja, men det är också så här. Men grejen är typ så här, hur skiljer det sig från liksom en vanlig orgasm liksom, att du fucking squirtar? För som sagt, det har hänt mig spontant, men jag har aldrig liksom framkallat fram det. Nej. Alltså det bara kommer. Det känns som att man ska ju pissa på sig. Men alltså, gör du det? Nej. Nej, jag skojar. Nej, men alltså det är... Men du är så som du squirtar när du kommer? Eller har du ett specifikt sätt för att squirta? Både och. Alltså okay. jag kan ju liksom komma samtidigt som jag squirtar. Ja, men det är det jag menar. Så hur ska jag squirta? Teach me, mom. Nej, men det, alltså, Dricka massa vatten. Slappna av. För det är ju så, om jag kommer så kan jag inte slappna av. Jag liksom spänner mig för att komma. För att komma, alltså jag måste ju slappna av. Jag måste vara men sen så, nice sex så att jag inte, men jag behöver liksom knipa av mig för att men komma. Men sen så är det också alltså jag kommer inte av att det går långsamt. Det måste vara snabbt och hårt. Ja liksom, men det är det jag är med på. Nej, men det, alltså, det är typ mest det, alltså, bara, gud, det är jättesvårt att förklara hur man ska. Är det liksom, för jag är också så här. Nej, men alltså, behöver det vara både G-punkt och klitoris samtidigt? Eller är det bara G-punkt? Nej, båda. Båda? Ja, du måste liksom ha, men jag brukar ha vibrator. Okej. Okay. Vibrator hjälper. Ja, det är det bästa tycker jag. Mm. Fingrar är ingenting för mig. Okej. Okay. Jag kommer inte så mycket ut av fingrar. Nej, det är vibrator som kommer. Jag är ganska old school, jag gillar fingrar. Ja, okej. Okay. Faktiskt, eller jag gillar vibrator med. Ja, men alltså jag kan knappt komma med fingrar. Det tar typ skitlång tid. Alltså det tar kanske upp mot en timme, två timmar. På riktigt? Ja. Även när du onanerar och så? Ja, verkligen. Alltså jag måste verkligen bara sitta så och sen... Alltså min arm, jag orkar inte. Du, nej, alltså tar en timma, gumman, det förstår jag. Du liksom tar en vibrator. Men alltså jag tror att det kan vara... Alltså är det typ att du är vanlig själv med vibrator? Kan det vara det? Jag tror det. För jag börjar med det ganska sunt. Ja, för jag är typ så här, faktum är att jag, så här, jag onanerar inte jättemycket med leksaker. Like, of course I do. Mm. Men till exempel, unpopular opinion. Mm. Jag gillar inte satisfiers. Inte heller. Jag har träffat min soulmate. Du tycker inte heller om satisfier? Alltså det liksom sugs åt och det, jag tycker det är ont. Det är för intensivt. Mm. Ja, men jag har också en piercing där nere. Så det är också en grej så här. Ja, det är klart. Sugs upp och det blir så jävla konstigt. Men innan det också. Yeah. Innan jag hade det så, alltså nej. Jag har hellre en vibrator än att någon suger upp en. Ja, men same. Alltså hellre en vibrator, det gillar jag. Alltså absolut, jag är oftast bara för lat. Så I'm like, I'm just my fingers. För jag filmar inte när jag har sex. Alltså förstår du vad jag är så. Men nej, fan vad trevligt att träffa någon som är anti-satisfier. För jag har inte träffat någon kvinna. Nej, inte mig här. Alltså jag, alla bara, jag älskar satisfier. Åh, älskar satisfier. Nej, alltså jag är en rabbit queen. Alltså om jag... Ja, alltså jag älskar rabbits. Rabbits, ja. Alltså så här, jag älskar att ha liksom... Har det i mig och sen bara liksom klitoris samtidigt liksom, ja, verkligen. Alltså det är det bästa. Min soulmate. Men din squirt guide inte för att sån var ganska kass, så tack för ingenting. Jag får fortsätta undersöka saker. Alltså, det är så svårt att förklara. Jag fattar. Jag får bara kanske acceptera att jag är bara en spontaneous squirter. Så här, om någon ber om det blir ställning, jag bara, jag är ledsen. Ja. Det kommer när det kommer, literally. Låt oss gå över till lite följarfrågor. Yes. Och om ni vill ställa följarfrågor så är det bara att följa mig på Giggles med Wiggles på Instagram. Där lägger jag alltid upp nästa gäst på mina Insta stories. Så utöver att ni får reda på vilken nästa gäst är innan alla andra, så kan ni också ställa frågor till min nästa gäst. Let's go. Yes. Vad är din åsikt om porr? Har den ändrats sen du började jobba med det? Nej. Nej. Nej, det har den inte gjort. Tycker inte jag. Nej, det är alltså som var gamla vanliga liksom. Alltså det är samma gamla vanliga. Ja, men precis. Det är, ja, men du tycker att det är den bilden du hade av porr innan du gick in i industrin är typ den bilden du har kvar. Ja, men verkligen. Ja. Ja. Vad skulle du aldrig göra som porrskådis? Jag skulle aldrig ha sex med någon som är gammal. Alltså 60+. 60+? Ja. Nej, jag förstår. Aldrig. Nej. Nej. 100%. Skruttig, snopp, liten. Nej. Inga skruttiga små snoppar. Nej, inga skruttiga små snoppar. Nej. Nej, men jag gillar ändå att äldre man här var 60+ och inte 30+. Ja, precis. Med det sagt,
Tusen tack Amanda för att du kom hit och delade med dig så mycket. Tack så jättemycket för att jag fick här. Men ingen fara, alltså det var så kul att få lära känna dig. Du är så smart, så härlig. Tack. Och bara så bjussig på stories, like I love it. Oh my god. Jag har lärt mig mycket. Inte om att squirta, men allt annat. Allt annat, ja. Följ Amanda aka Cute Demon överallt på sociala medier. Vi kommer länka i beskrivningen, både på YouTube, Spotify och överallt där poddar finns. Och framförallt följer ni på OnlyFans. Precis.